your eyes. Läget har varit 5 dagar långt, vedis. Josef själv godis på kvällen och även morötter ibland. Vedis, hej, vedis. Mule mot mule, häst i galopp. Våra vedisminnen med varann. Vedis, hej, vedis. Mule mot mule, häst i galopp. Våra vedisminnen med varann. Vedis, spöken skrämdes hela natten lång. Vedis, imorgon åker vi härifrån. Vedis, vi har haft roligt med er alla. Vi kommer sakna allt. Vedis, hej, vedis. Mule mot mule, häst i galopp. Våra vedisminnen med varann. Vedis, hej, vedis. Mule mot mule, häst i galopp. Våra vedisminnen med varann. Vart än vi åker, kommer vi till vedis, så kommer vi till vedis. Och vad vi har längtat, att få träffa hästar, hoppar över hinder, som går i 180, Emelie och Anna är våra mammor, som gillar att prata, och berätta sagor, om fisken Marvin, kola burkar hälsar. Julia och Bob är väldigt snälla. Nina och Woody är väldigt heta. Klara och Campari är väldigt trygga.
Kunde inte blivit bättre, yeah. Vi fick ett hem som kallas Bikupan. Här finns en massa fina minnen, yeah. Vi fick våra hästar och vi provet och de ville vi ha. Myrstacken blir våra grannar och de är så jävla bra. Nu faller våra tårar ner. Vi vill inte lämna alla er. Vi vill inte åka hem. För vi vill ju stanna här på VDs året om. Mamma, pappa, Daniel, Emma, ni är bättre än där hemma. Ni snackar och ni nattar. Ni är bättre än ni fattar. Du. Ni är så, yeah, yeah. Wow, wow. Du. Ni är så, yeah, yeah. Wow, wow. Inte säger kratta. Alla brukar skratta. Eller säger vakna. Dåligt gör oss nakna. Håkan paras med en i bassan. Faller våra tårar ner. Vi vill inte lämna alla er. Vi vill inte åka hem. För vi vill ju stanna här på VDs året om. Vi har varit här i 10 dagar. Vi har kämpat som fan. Vi vill testa och åka skit. Tror vi blivit elit. Personalen den är sträng. Försöker få oss till säng. Klart vi lyder linorna. Lämnar in mobilerna. Vi har inte med oss två. Det vill gå ändå. För att slippa att dörren stängd. Inga grannar som träng. Men vet ni vad? Vi ljuger så bra. Med hästar så långt ögat kan nå. Inte en droppe regn på 10 dagar. Nedan på vår sko galopperar vi fram. Sjunger om lägret. Tänker på glass. Sommar på VDs är för kort. Nu mäter mamma bort. Du. Men nu är vi redo. För vi har tränat på bollåt hela dagen. Kadrillen kommer snart. Du. Det kommer väldigt fart. Men sjung! Du. Men nu är det slut. Men nu är det slut. Och det roliga. För vi åker imorgon. Så tack för Håkans mat. Du. Och vi ska såklart. Du. Lita på oss. Bamse vänner. Kommer gärna tillbaka. Bamse, stora starka Bamse. Han är lägrets stora attraktion. Ritter, klapp på stora mulen. Löshoppning, det tycker han är kul. Men när inte master där, då blir lille Bamse tvär. Plockar in i den, så hoppar jag igen. Bamse, stora starka Bamse. Bockar, bugar, åkar ut för sig. Ska vi åka hem, det är klart att vi ses igen. Dessa 10 dagar har varit väldigt bra. Vi kommer sakna er, hästar, personal och mycket mer. Och alla andra fina lägerdeltagare. Vår mamma var Maja. Oh, Maja är bäst. Oh,
rädda ord och vi hoppar alla hinder väldigt snabbt. Lillis är så seg, men Emelie hon fixar det. Melissa och Rizky gillar kadrill. Alex och Dingeling, de var så himla fina tillsammans. Synd att hon åkte iväg. Så många fina minnen, som när vi gick Bökrundan och när vi plaskade med hästarna. Vi vill inte hem. Hocka stora mat och Linda hjälper till. Ida är så snäll och fixar Bobbys ben. Anna hon dansar sin maderdans. Jose hon är glad och hjälper till var dag. Issa hon är bra, hon hjälpte vårat lag. Emma hon skrattar åt allt. Emelie hon tar hand om Nathan bra. Josefin hon har bra lektioner. Vi tackar Emma Tolle för detta läger. Det har varit superkul, men nu är lägret slut. Och nu ska vi inte komma bort från stan. Vi åker ut mot Vedis igen, men vi är där inte riktigt än. För vi har en lång, lång väg att köra. På Vedis finns allt som vi älskar göra. Vi åker ut mot Vedis igen, och här kommer vi äntligen. För det som är lärnat med 12 poäng är vår Vedis-effekt. För det är ponnys och det är hästar, det är åsnor och det är bjässar. Och massa vinterturer ut i skogen där Anna stilla av. Vi borstar och vi knoppar och vi trimmar och vi hoppar. Och så där sätter sitter som ett slag i magen till bästa Vedis. Och vi kommer att sakna den goda maten ni serverar. Och i riksdagsstugan vi samlas för att ta lite mera. Så allihopa sätt på hjälmen nu. Här kommer middagen till slut. För det är ponnys och det är hästar och det är åsnor och det är bjässar. Och Dagge hänger efter fyrarna i stallet och glömmer bort sitt jobb. Personalen är hjälpsam, men ibland är den tröttsam. De har tagit hand om oss den första dagen. Det är personalen. I en stuga här på Vedis så bodde en familj. Och mamma heter Linda och så hade vi en till. Och hennes namn är Ida och hon är väldigt snäll. Men när det kommer till mobilen så är det mycket gnäll. Och sen kommer Emma och gnäller lite till. Sen kommer Freddy Gästa som alla känner till. Och detta är någon stuga, vad vet en det familj? Vad hade Vedis varit om min mamma funnits till? Vad hade Vedis varit om min mamma funnits till? Och så är det. Ja, så har vi. Oj. Okej. För vi säger vi ses, vi säger aldrig hej då. Det här är inget farväl, men det är dags att gå. För vi säger vi ses, vi säger aldrig hej då. Det här är inget farväl, men det är dags att gå. Det är här det händer, här som allting vänder. Läget sex på Vebergård. Tänk att nu är det dags, ja nu börjar det strax. Vi tar läget sex på Vebergård. Så som ni har längtat, så som ni har väntat. Till läget sex på Vebergård. Nu är vi på gång och nu kommer vår sång om läget sex på Vebergård. Så när ni kommer till oss, ni var spända förstås på de hästar som ni skulle få. Men då fick ni en häst och just den var ju bäst. Och den fick ni ha kvar hela 10 dagar och alla vänner ni fått. Och allt är kul som vi gjort. Vi har skriftat, travat, hoppat, galopperat fort. Nämna bråken så klart, men nu slutade snart. Och vad spelar det för roll med er, vill vi vara kvar?
Visst är det jätteroligt, faktiskt helt otroligt. Läget 6 på Vedande gård. Så fort tiden går, men vi ses nästa år på läget 6 på Vedande gård. Vi får ont i magen, för det är sista dagen på läget 6 på Vedande gård. Det är trist absolut, men att kul har det slut också läget 6 på Vedande gård. Det är trist absolut, men att kul har det slut också läget 6 på Vedande gård. Vedande, hit kommer vi varje år. Vedande kommer hit så fort det går. Moa har alltid sin keps. Jojo var nervös för hoppningen. Nina hon berättar om spöken. Nelly hon har snyggast outfit. Linnea har blivit kär i våran Sune som är lite tvär. Hedda ska ta hem Bobby. Emmy hon är vild om natten. Vedande, hit kommer vi varje år. Vedande kommer hit så fort det går. Då ska ni se att ledigt ger er en kick. Prova våra gröna tryck. Vedande, massa blommor och fina hästar. Vedande, vi är alla så gott det går. Ni har kommit till Vedis och ni kommer säkert tillbaks. Gröna Vedande är bäst och det är år efter år. Sällan. Föräldrarna kan inte nog bara stänga av den. Spring och där bort på. Det är jättebra musik. Tack. Louise vann våran hopptävling. Julia är uppe i det blå. Lotta blåser alltid så blå. Emma släppte loss på karaoken. Vedis där bästa läger. Vedis, aha. Här kommer lilla Melissa. Hon har lärt sig mycket. Elma trillade i skogen och byxor gick isär. Klara gillar inte att mocka någon skil. Så vi älskar alla hästar som hon får. Har du ont i kroppen så Fria fixar biffen. Ida och Ria snarkar hela natten lång. Ida kom dag 8, jagade som spöken. Emma hon är duktig och rider sig till bra. Dagarna kommer, dagarna går. Här på Vedande gård. I 10 dagar har ni varit här. I Vedis atmosfär. Ni har ridit dagen lång. Skrivit på en sång. Tack än en gång. Lina är våran egna stork. Livia hoppar myntar jättebra. En hon har med sig ting. Tanken solar varje dag. Och hoppningen gick väldigt bra. Eva rider på den största hästen här. Julia har en massa frågor. Aha. När ska vi galoppera i skogen? Elis är våran mamma. Och jag, hon ställer i stugan. Fingrid rider på orkan. Tjohej. Gasar på i skogen. Det börjar på lilla. Hur kör du? Amanda hon kämpar på med kadriljen. Och Lili driva det har hon ju gjort. Emily solar men bränner sig bara. Johanna på nästan är en söt tjej. Hipp hurra, för här kommer Lovisa. Älskar våran O'boy och vill ta med han hem. Nu är läget slut. Tiden har ju bara runnit ut. Fast ni vill gärna stanna några lägen till. Det har varit så bra, underbart varje dag. Men nu ska ni snart åka hem. Men vi hoppas att ni kommer längta som vi och komma nästa år igen. För Vedande det är ju så härligt varje dag. Ja, Vedande det gör ju varenda människa glad.
Och Vedis kommer sakna er ännu mer. För vedvänner det är ju så härligt varje dag. Ja, vedvänner det gör ju varenda människa glad. Och Vedis kommer sakna